Hej! Här kommer ett inlägg historia från forumet Flassback Inlägget är skapat av användaren Shloskiset Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet... live du like När du hörde ljudet, då vet du att videon är slut. Då börjar vi! Hej! Jag har en väldigt sjuk störning. Jag själv har blivit smittad av herpes för ganska många år sedan och i början kändes det ganska tungt att bära på herpes och hela tiden behöva tänka på att skydda mig och att vara väldigt noggrann. Men efter ett tag började jag känna att jag inte längre ville behöva tänka på allt det, så det var väl då jag först började upptäcka att jag tänder på att smitta andra människor. Jag hade oskyddat sex, ofta, och jag berättade heller inte för mina sexuella partners om min smitta. Inte heller efter sexet men jag tänker att det är upp till var och en att testa sig efter oskyddat sex. Nu har jag gått i tankarna att om jag skulle smittas med något ännu värre som till exempel hiv, skulle jag då gilla att smitta andra människor? Då också. Det är verkligen en otrolig känsla att ha makten över vilken människa som jag skulle kunna döda genom smittan och vilka jag skulle välja att låta leva. Nu är visserligen herpes inte dödligt så det är därför jag undrar om någon känner ungefär samma som mig och själv skulle kunna svara på om det skulle vara lika påtändande om det var hiv jag bar på eller om det är just det att jag vet att herpes inte är dödligt. Det var inlägget från användaren Shluskiset. Det är svårt att veta om det är troll som skriver inläggen eller om det är på riktigt. Men visst var det en liten kul historia ändå. Det finns många roliga historier som människor skriver på forumet. Så om du är tråkigt, besök https wwwflashbackorg slass like if you are depressed.